Igår satt jag så här, nej inte Bra! igår, i förrgår när jag Bra. Kajsared. Så satt jag så här och filmade så fint, så insåg jag att jag hade inte tryckt på knappen. Där! Alltså hon har ju så jävla lätt för sig den här hästen egentligen. Men hon kämpar emot, så det är ju så. Hon kan inte väga många kilo Josefin. Nej, jag säger ju det. Hon är Så jävla en drottning. proppad. Hon lägger nog samma timmar, jag får en dubbelslag. Ungefär. Tequila på. Det här var 10%. Vänta, filma på slutet då istället.